En plats som han dock får dela med en ung dam. Ny på Svensktoppen den här veckan, men välkänd inte bara för Svensktoppslyssnare utan för lyssnare i hela världen. Agneta Fältskog. Agneta, efter alla utlandsturnéer och alla framgångar, känns inte Svensktoppen lite obetydlig då? Nej, det gör den verkligen inte. Jag blev jätteglad faktiskt, om jag ska vara ärlig här, när det ringde upp och sa att det hade hänt någonting. Nu vet jag inte vad som har hänt alltså, men det är spännande. Det är absolut inte så att man blir blasé på sitt hemland eller på det som en gång har betytt väldigt mycket för en. Det betyder alltså lika mycket fortfarande. Kan det kanske rent av vara som om man upplever gamla minnen i trakter där man har lekt som barn eller något sånt där? Eller vad tycker du? Det är som att komma tillbaka till en kär gammal vän kanske? Ja, det känns väldigt bra tycker jag. Och speciellt när man i mitt fall då har skrivit någonting själv som det lyckas med. Då känns annorlunda och det känns jättefint. Kommer du ihåg din debut på Svensktoppen? Ja, mycket väl. Fast det är länge sedan, men det kommer jag väldigt väl ihåg. Vad var det för melodi? Jag var så kär, heter den. Ja, de där tonerna kanske du kände igen då, ja. Ja, det minns jag. Ja, när skrev du den här melodin? Den skrev jag 67 och den spelades in 68. Och det var då också du debuterade på Svensktoppen, ja. Ja, just det. Och sen dess har det hänt ganska mycket. Ja, det kan man verkligen säga. På engelska finns det ju två fraser som vi på vårt språk inte har någon riktig motsvarighet till. Det ena är fall in love och det andra är fall out of love. Det är liksom ett aktivt tillstånd. Vi säger ju bli kär och kärleken tar slut, det vill säga det är mera passiva ord. Ja. Och jag säger det här för att allt du skriver har ju med kärlek att göra. Du är känslig för sådana här stämningar, inte sant? Ja, jag kan inte säga att allt jag skriver, jag har även skrivit annat och som liksom inte handlar om det, men det är mycket det kan jag hålla med om. Och då får jag fråga så här, skriver du bäst när du är kär eller när en kärlek har tagit slut? För det finns ju faktiskt sådana stämningar också. Ja, jag vet inte. Jag skriver hela tiden. Jag vet inte när jag skriver bäst låtar. Alltså sen skriver jag ju sällan texterna själv, utan det är ju mest melodierna. Ja, men i början skrev du väl texterna själv? Ja, i början gjorde jag det. Och då skrev jag väl nästan mest och hade mest, vad ska vi säga, inspiration just när någonting hade tagit slut, va? Är det att du skriver på engelska så mycket nu som gör att du får svårt att hitta svenska ord? Är det du menar? Ja, det är det väl. Jag skriver alla mina låtar på engelska och sen så ger jag över dem till någon som skriver bättre svenska än vad jag själv gör. Jaha, du tycker det fungerar bra? Ja, det tycker jag. Är det svårt för dig att hålla på och skriva egna saker jämsides med arbetet i grupp? Ja, det börjar bli lättare nu för att jag har ju kommit igång lite grann igen. Det har ju stått still ganska länge beroende på att vi har haft så mycket att göra med ABBA, så det har inte funnits någon tid till det. Egentligen. Men jag hoppas att det ska bli mer framöver. Är det en livsnödvändighet för dig att få hålla på och skriva egna? Ja, det är det absolut. Så att det vill du fortsätta med, det tänker du fortsätta med? Ja, det tänker jag göra. 10 år med Agneta heter det här albumet och det är så att, det har vi tagit reda på här, att alla de här melodierna har faktiskt legat på Svensktoppen. Jaha. Om vi nu tänker oss 10 år framåt i tiden, och då får vi alltså en LP som heter 20 år med Agneta. Kommer alla de låtarna också då ha legat på Svensktoppen, tror du? Får jag fråga, kommer du hålla på med Svensktoppen så länge? Bra motfråga. Ja. Det är kanske svårt att svara på bägge de frågorna, hörru, va? Ja, verkligen. Men jag ska i alla fall berätta för dig, Agneta, nu när vi slutar och säger hej och tack, att du ligger på 3:e plats. Oj, vad roligt. Och så får vi se hur det blir när du är tillbaka i Sverige, för det blir väl i alla fall före jul? Ja, vi slutar om 2 veckor ungefär, drygt 2 veckor. Det gör du.
Ja, det kändes verkligen bra. Jag får hälsa till alla så mycket. Det ska jag göra. Från allihopa. Ingenting blev som förr när du stängde min dörr och jag grep mig till sömns den natten. Det var bittert just då och så svårt att förstå att vårt kärleksvind blivit vatten. Och jag sa till mig själv, aldrig någonsin igen ska känslorna få styra mig. Men när du tar mig i din famn, när du viskar runt mitt namn, är jag het och kall på samma gång. Fåglar sjunger för mig var gång jag tänker på dig. Tänk det låter som de sjöng en kärlekssång. Och när du tar mig i din famn, när du viskar runt mitt namn, kan jag tro på kärlek en gång till. Jag vill glömma alla hårda ord och jag vill älska igen. Jag var stolt när du gick, gav dig inte en blick och jag sa inte vad jag kände. Men hos mig blev det kallt, det var tyst överallt. Jag förstod inte vad som hände. Och jag sa till mig själv, aldrig någonsin igen ska känslorna få styra mig. Men när du tar mig i din famn, när du viskar runt mitt namn, är jag het och kall på samma gång. Fåglar sjunger för mig var gång jag tänker på dig. Och tänk det låter som de sjöng en kärlekssång. Och när du tar mig i din famn, när du viskar runt mitt namn, kan jag tro på kärlek en gång till. Jag vill glömma alla hårda ord och jag vill älska igen. Så när du tar mig i din famn, när du viskar runt mitt namn, är jag het och kall på samma gång. Fåglar sjunger för mig var gång jag tänker på dig. Och tänk det låter som de sjöng en kärlekssång. Så när du tar mig i din famn, när du viskar runt mitt namn, kan jag tro på kärlek en gång till. Jag vill glömma alla hårda ord och jag vill älska igen. Så när du tar mig i din famn, när du viskar runt mitt namn, är jag het och kall på samma gång. Ja, så kan vi alltså hälsa Agneta Fältskog välkommen åter till Svensk toppen. Vi fick tag i Agneta i fredags, bara någon timme innan hon skulle flyga med de övriga ABBA-iterna från Bremen till Frankfurt. De är ju nämligen just nu ute på sin Europaturné. Den här melodin som Agneta Fältskog alltså har skrivit själv, den heter När du tar mig i din famn. Och den fick 39 poäng och det betydde en delad tredje placering.